Jag skulle ha spelat i Åre, men nu är vi här. Det känns tråkigt att inte få spela liksom, på det sättet som man vet att det ska vara på. Liksom. Men jag försöker att inte hänga läpp, även fast jag tycker att det suger. Så tråkigt att inte få göra det så där som man vet att det ska vara. Liksom. Men att jag får stå och göra det på det här sättet känns ju fett. Och köra en ny låt med mina favoritmusiker. Det känns asnice. Största minne från Åre Sessions är ju det första gången det var. Körde vi Railian. Det var kul. Det var sjukt mycket kids som var med. Och det var bra stämning. Sen har jag missat det några år, så det är ju synd. Jag har ju sett bilder från Fricky-spelningen. Så jag hade väl haft en till, så jag kan vara med. I solsken. Sitta i backen. Det var nice. Ja, nu med covid så har man ju varit hemma mer än vanligtvis. Men det har ju varit nice att vara här hemma och träna också. Det bästa med året är skidåkningen. Allt är nära och det finns liksom allt man behöver egentligen. För att utvecklas som skidåkare, att ha kul som skidåkare. Det är ju perfekt ställe att vara skidåkare på. Det känns som vi stod för något då. Såg det såg ut, här är det lång grund. Inte så snyggt kanske, men det är bränsle för att orka dagen ut. Nu är vi i kontoret. Här sitter man och gör sitt jobb då kanske. Om man ska kalla det. När polisen kom, ja, då kastade vi rönnbär i september då. En vanlig dag här i Åre, då vaknar man, äter frukost, chillar lite på morgonen, kanske gör lite jobb. Sen drar man ut i backen på eftermiddagen och så kör man lite i Bräcke. Det känns ju verkligen inte som ett jobb då när man drar ut i backen. Det är ju samma sak nu som jag gjorde när jag var 9 bast och lärde mig backflip. Det kanske när man sitter här på kontoret och skriver mejl och håller på. Det är väl då man... Då känns det lite som ett jobb. Vad är klockan? Oj, 10! Ja, då kör vi. Yes. Utan er gör ingenting. Ja, det här kör vi. Kolla DM, vad Ingrosso kan ha skrivit. Jag har ingen aning så jag måste fråga... Musik och skidåkning hänger ihop. På många sätt. Men jag älskar verkligen musik som är med i skidfilmer. Alltså det är många låtar som jag gillat från början då för att de är med i en viss part då. Om man tänker efter hur låten är. Alltså jag bör inte gilla den här låten för det är en genre jag inte brukar lyssna på. Man gillar den bara direkt för att den är med i den filmen. Eller i den parten. De frågar hur det går och vart jag står. Ja, men, är det, ja men tjenare. Hur är läget? Ja, det är bra. Jag tycker parkerna i Sverige har steppat upp nu. Både Kläppen och här är bättre än någonsin tycker jag. Så bra timing och nu när man är hemma lite mer. Jag tror jag ska prova front swap front sexa nu. Det är ju oftast väldigt lugnt här i byn. Det är inte så mycket som händer. Sen är det ju skönt när det händer någonting också. Typ som Åre Sessions eller Red Bull Home Run och de här eventsen. Mitt bästa minne från parken var när jag var 15 år och lärde mig dubb 12. Det var ett ganska stort steg i min skidåkning då. Det var inte så mycket folk som gjorde dubbel 12 vid den tiden. Det är en helt annan känsla i parken här i Åre. Man älskar att köra här och det är... Jag vet inte, den är inte största hoppen, de är inte de sjukaste railsen. Det kanske är för att man är uppväxt här i närheten och kört mycket här, man har sån kärlek till den. Hennessy in my recurve. Ooh,
I'ma buy him diamonds, I don't give a fuck. Baby, we keep shining, trying out my luck. So you know that I'll come and check Rolling Specials. Ooh. Stop us when we ride together. Leave our troubles in the yesterday. You got me thinking, is there a method to my madness? Method to choose, sifting through the ashes, looking for the truth. We're all here on borrowed time. Sue me if I have some fun. Check Rolling Specials. Ooh. Here we are, here we are. Hennessy in my buy him diamonds, I don't give a fuck. Baby, we keep shining, trying out my luck. So you know that I got my check rolling specials. Ooh. Check Rolling Specials. Ooh. Here we are, here we are. Hennessy in my red cup. Ooh. I'ma buy him diamonds, I don't give a fuck. Baby, we keep shining, trying out my luck. So you know that I got my check Rolling Specials. Ooh.